Här bakom mig ser vi kvarter 7, 8, 9 som LKAB kommer bygga butiker, bostäder. Och kvarter 9 har man kommit igång så pass långt att man har börjat med markarbeten. Och etableringarna har börjat komma på plats, barackerna för byggarna. Här bakom mig, just sidan om kulturhuset på kvarter 10, anlägget ganska nya Scandic. Och så man ser så är grunden här. Som ni ser bakom mig, tornkranen, så kommer det bli ett väldigt högt hus. Cirka 12 våningar.